Jag lyssnar och jag, det finns ju många jag fick men häromdagen. Men sen är det också så att, om bergsprickor och annat. Jo, så att jag försöker men, lyssna, men jag måste också lyssna på Trafikverket och experterna. Men det är tyvärr så här att experterna vill göra sig hacka på det här. Och tyvärr är det så att det är profit i detta. Ren profit. För att jag har pratat med min kusin geotekniker. Jag har pratat med andra geotekniker. De är livrädda för det här projektet. För att det är så allvarligt. Och men jag är... Har ni pratat, för jag tycker det är viktigt. Jag står för, jag har pratat med, jo, men jag försöker också med en av våra största här i Göteborg som är geotekniker. Men får ni prata med Trafikverkets tekniker? Nej, jag vet inte riktigt hur det har gått. Det tycker jag att ni ska... Jag tycker det är viktigt. Alltså att man lyssnar och att om det finns oro det så ska vi försöka... Finns, jo, men det vet jag. Och jag får ju massa frågor. Jag tycker det är jätteviktigt att de som kan... Jag kan inte svara på geoteknik. Du kan mycket mer om det än jag. Men jag får lita på de tekniker och annat som finns runt mig. Men det och då tycker jag att du ska vara väldigt skeptisk. Jo, men det kan vara. Men du måste ta till dig ska... våran kritik. För att inom den här gruppen så finns det väldigt mycket faktafolk. Jo, som inte vill tjäna pengar på detta. Nej, men, och jag har träffat många. Jag träffas gärna... Nu ska jag gå in och fullmäktige, men jag träffas gärna till ett samtal. Men jag vill också att vi träffar Trafikverket och ber att träffa dem. Och lägger fram... Ja, vi har varit på samrådet. Vi har varit. För mig är det lite men det hjälper inte för att de vill tjäna pengar på detta. Tyvärr är det så. Det här är pengar fast det handlar om. Om ni vill träffa Trafikverket och tekniker. Jag tycker ni ska kontakta Bo Larsson med er oro. Och jag tycker ni ska säga så här. Vi har geoteknisk kunskap i vården. Vi skulle gärna vilja sätta oss ner till ett samtal. Och så hoppas jag att Trafikverket gör det. Ja, men det kan jag ju det kan vi försöka. Fullständigt. Även om någon sätter sig ner ett möte med oss så kommer de inte att lyssna. Men vill du bygga din respekt här i Göteborg så snälla lyssna till det här. För det här handlar inte om att vi vill vara motverkare. Två sekunder. Nej, men kan vi inte göra så här? Jag finns ju på hemsidan med mig. Jag träffas hemskt gärna när jag inte har sammanträde och sitter och pratar och lyssnar på vad ni har att säga. Och jag försöker göra det med alla. Jag har de fakta som jag har och andra saker. Så att, men jag sitter gärna och pratar och vi kan ha en diskussion. Och ni för får gärna presentera mer. För att det här handlar om att vi behöver bevara Göteborg som den kulturstad vi är. Men nu vet ni att järnvägsplanen är ute och nu svarar vi på alla nämnda förvaltningar. Vi har en del frågor från stan också angående detta som vi vill att Trafikverket svarar på. Så att det pågår en sån process. Kulturförvaltningen tog beslut igår. Där de har en del frågor om kulturen och så vidare som Trafikverket. Det är ju det järnvägsplanen ska vara till för. Ja, det förstår jag. Men snälla, lyssna. Ja, jag lyssnar. Sen får man också respektera att det inte är säkert vi har samma åsikter. Nej, det handlar inte om åsikter. Det handlar om fakta. Men jag lyssnar också. Jag lyssnar gärna på dem. Och jag har också fakta alltså, som vi möter. Men min rekommendation är också att träffa Trafikverket. Okej. Okay. Gör gärna det. Och gärna hör av er till mig. Jag har mejl, så det går att mejla. Mm-hmm.